3406 handlar om den här nu då. Pris, rabatt, repris och priset är 280. Står här, vilken firman Tekniklagret firar sin 15-årsdag. Alla varor säljs med 15% rabatt. Med hjälp av ett kalkylblad räknas de nya priserna ut. Vilken formel ska stå i cellen? B2. Här. Här är B2 nu då. Och det ska vara rabatten, så 0,15 multiplicerar med priset. Ah, jag glömde till och med lika med tecken. Så 0,15 multiplicerar med priset 180. Så det skulle stå 42 där. Och i B3, och då tar man skillnaden mellan dem, så får man den nya reapris då. Så det blir 238. Vilket värde visas i cell B2? Och det är det 42. Just det, vilket formel skulle stå? Okay. Det skulle stå den här formeln som ni ser här uppe. Där. För B, det skulle stå B1 minus B2. Det finns ett annat sätt också. Ni kan räkna direkt. Jag skriver här så att ni ser. Det skulle stå 0,85. Vill ni inte skriva 0,85 så skriver jag 1 minus 0,15. Och sen multiplicerar jag med priset. Så får jag också exakt lika. Eller 0,85. Ni kan också skriva lika med tecken. 0,85 multiplicerar med priset. Så får ni exakt samma dessa. Okej, i D, C och B, så ser ni redan. B är 42, 238 för D.